Här bekämpas en brand i en radhuslänga i Tranemo. Räddningstjänsten larmades strax före klockan 5:30 på fredagsmorgonen och när de kom fram till platsen var branden fullt utvecklad. Enligt Räddningstjänstförbundet slog det ut lågor genom fönster och tak och intilliggande bostäder evakuerades. Vid 6:30 var branden under kontroll och den såg inte ut att ha spridit sig till bostäder intill. Det finns inga uppgifter om några skadade.